engageras till seminarierna i Poelmia Park för att tala om miljöproblemen eller miljömöjligheterna, ska jag vilja säga. Det var bra, jag letade efter just det ordet. Miljömöjligheterna. Min uppfattning är att golfbanan är ju en fantastisk plats ur det här med biologisk mångfald. Så kan man tycka det är konstigt, det är ju bara klippt gräs, så det är väl inget att snacka om. Men det är ju så att en golfbana på 18 hål är ungefär 70 hektar, kan man säga, stor yta. Och så klipper vi 15 hektar, inte ens rekordklippt så att säga, spelyta. Resten är ju faktiskt är åkerholmar och dammar och brynmiljöer och stenmurar och våtmark. Och det finns väldigt många biotoper på golfbanan på ett koncentrerat ställe, kan man säga. Dels är det ett värde i sig, och det blir egentligen de vi skulle kunna bli ändå vassare och sköta så att de blir ändå bättre, så att säga, eller förstärka de fina områden vi har. Det är nog det jag skulle prata om. Jag tänker på de här enarna som vi sätter ut som markerar avståndet till green. Där kan man se fåglar som häckar faktiskt. Absolut. Vet du vad jag menar? Nej, jag tror att det finns, det är väl olika naturligtvis. Det skiljer ju på banor också, men det finns möjlighet för både fåglar och andra djur att leva på golfbanan. Och det finns ju undersökningar som är gjorda i dammarna som visar på att det finns ofta ett väldigt bra djurliv i dammarna. Och den här typen av dammar finns inte på så många ställen. Det är inte så vanligt med dammar av den typen som egentligen finns där. Så det är ju också en resurs i sig. Djurlivet i dammar, det är typiskt för södra Sverige, Skåne och sånt. På det här viset så finns det utbrett över landet på golfbanorna. Jag sa det att det slog på de här dammarna med olika djurliv. Det är ju typiskt för Skåne och de södra delarna. På det här viset att man har dammar på golfbanorna, det kanske innebär att man har ett djurliv som man inte hade förut norrut. Det är klart att blir det lite nya miljöer så kan det ju vara så. Jag sa att det var någon undersökning. Jag vet att de tittade på det i Stockholms län. Ja. Jag tror det var Stockholms län. Och då så konstaterar man att 30% av typ dammar och sånt som finns låg på golfbanor. En stor andel, för att vara ganska liten yta generellt sett. Ja, då torkar ur och man plocka bort och så vidare också. Det kommer väl till en del nya, men jag tror att man tappar mer våtmarker och sånt än vad man får till, som det ser ut idag. Ja, pratar vi bara om möjligheterna, va? Finns det kvar ännu miljöhot? Vi pratar om att det är torrt och bevattningen och det här. Sen läste jag att man kan vänja sig vid att ha lite brunare fairways och sådär. Ja, så kan man nog säga att det blev i förra året, för nästan ingen som hade vatten nog att vattna hela banan. Så att förra året var nog de flesta fairway och så vidare väldigt uttorkade och snarare gulbruna än gröna. Det var nästan bara grinerna som man kunde hålla gröna, kan man säga. Men det finns också en del gräs som tål torkan bättre, som man försöker att använda mer, som klarar torka bättre, och då går det också åt både mindre vatten och annat. Jag läste en detalj, alltså nedslagsmärkena, va? Om man inte sköter dem riktigt så hoppar vitgrön in där. Absolut, och man kan säga att nackdelen med det är ju att vitgrön är ju ett gräs som kanske kräver lite mer vatten och så för att trivas än vad det andra gräset som man sådde. Ja. Så därför är det ju bättre, man kan hålla det borta, desto bättre. Hur ser det ut med vitgrön i allmänhet? Är det ett problem för landet? Ja, vad ska man säga? Det är till och med så här att på 15-20 års sikt så har vi svårt att hålla vitgrön borta. Så de flesta banor, gamla banor som vi har i Sverige, är dominerande vitgrön. Den konkurrerar egentligen nu det gräs som vi sår vill ha. Men på 15 år så har vitgrön på min så pass mycket har blivit dominerande. Nedslagsmärkena, det är ju bra om man kan hålla den borta så länge som möjligt och inte bjuda in den. Och därför är det ju viktigt det här med laga nedslagsmärken och så vidare. Kan man använda bekämpningsmedel mot vitgrö på griner? Nej, har inget sånt i Sverige överhuvudtaget. Så nej. Det finns inga kemiska produkter, utan det är skötsel och
Så man kan hålla den borta med så långt som möjligt i alla fall. Ja, men om man går tillbaka några decennier så hade vi bekämpningsmedel på golfbanorna. Ja, vi har bekämpningsmedel på golfbanan har vi, men inte för vitgröja, det har vi aldrig. Mm. Utan då är det ogräs och svamp och sånt. Är det acceptabel nivå, den där användningen av bekämpningsmedel? Ja, det tycker jag nog. Man kan säga att det som, den yta som bekämpas är ju egentligen grinerna mot svamp då. Grinerna är ungefär en hektar stort. Om vi nu säger att golfbanan är 70 hektar, så är det ungefär en hektar som är griner och det är den som vi svampbekämpar. Det är bara den som svampbekämpas. Så det är en ganska liten yta av golfbanan som vi nyttjar kemiska bekämpningsmedel mot svamp. Det används till och från mot ogräs också, och då är det den här färvejytan kan man säga, eller delar av den. Bekämpar ofta där man har extra mycket, om det nu är maskros eller groblad eller sånt där. Och då är färvej ungefär 10, drygt 10 hektar på en golfbana. Så säg att det är 5 hektar som bekämpas med mot ogräs om man är lite restriktiv. Eller 10 om man kör hela. Men det är sällan man gör det. Mm. Så det är de, och det är max en gång per år som man kör ogräs. Ja. När det gäller svamp så kan man köra en eller några gånger till då, om det behövs. När det gäller fairway, alltså, kan man göra en sån bedömning att man behandlar fairway just det absolut nödvändigaste, jag menar ur spelsynpunkt? Ja. Det är ofta så man gör, att man kör inte hela, utan man kör, ska vi säga, på fairway på tvåan som ligger lite speciellt till. Där har vi väldigt mycket klöver eller maskros. Och då kör man fairway nummer två. Trean och fyran kanske inte har något större problem. Då hoppar man över dem. Så att det är en typ av punktbekämpning normalt sett kan man säga. Ja. Eller behovsanpassad bekämpning. För det här som du kommer att ta upp på Elmia Park. Ja, dels det och dels lite grann om det här. De kanske kan göra för att... Jag sa att vi hade ett bra utgångsläge med det här, många olika naturtyper på banan. Ja. Egentligen kommer jag att prata också om lite grann på golfanläggningarna. På enkla sätt kan göra för att göra, vad ska jag säga, bättre platser för fåglar att vistas på. Eller för grodor, eller för salamandrar, eller för bin, eller för insekter. Man kan göra enkla grejer egentligen som inte kostar pengar och inte kostar speciellt mycket energi heller, men att man lägger ris på vissa ställen eller man lägger kanske virke på andra ställen, man städar inte så noggrant i skogen och sådana grejer som kan göra stor nytta. Det tänkte jag nämna.